Lina tog mycket särliga ord om gift vid första ögonkastet, hårt vinklat. Gift vid första ögonkastet 2023 har kommit till ett slut. Ett av paren som valde att fortsätta äktenskapet var Lina Tomikas och Alexander Sjöstrand. Men nu kan Lina avslöja att programmet i själva verket var vinklat. SVT:s satsning Gift vid första ögonkastet säsong 9 har nu kommit till ett slut. Under säsongens gång har vi fått följa fyra stycken par under sin resa som nygifta, hela vägen till det slutgiltiga beslutet. Ett av paren som valde att fortsätta sitt äktenskap var Lina Tomikas, 37, och Alexander Sjöstrand, 40. Trots en något stormig kärleksresa med sjukdomar och mycket känslor valde Lina och Alexander att till slut säga ja till varandra. Men nu, efter programmet, kan Lina avslöja för hänt att gift vid första ögonkastet inte gav en rättvis bild av parets förhållande. Gift vid första ögonkastet bindestryck minus Lina om att programmet är vinklat. Lina börjar med att förklara att varken hon eller Alexander kände sig bekväma framför kamerorna, och att relationen mellan dem blev betydligt bättre när de var ensamma. Vi kände väldigt mycket press, och vad vi kände var att när kamerorna inte var med så hade vi en helt annan kemi och dynamik mellan oss, säger Lina och fortsätter. Så det som visas i TV är ganska, vad ska man säga, hårt vinklat av hur vi egentligen hade det. Vi hade det stundtals väldigt bra tillsammans och det var ju främst när kamerorna inte var med oss. Avslöjandet om relationen med Alexander. Enligt Lina själv så visar programmet inte upp en korrekt bild av hennes äktenskap, men Lina och Alex visste själva vad de hade. Det var därför vi både hittade en mer lekfullhet och så i slutet av processen, men också för att vi visste hur fint vi hade det när kamerorna var av. Därför så kändes det som att jag ville utforska det mer, och det ville ju Alex också.